Jo, här är min nya plan. Här har vi lera, liksom det är vatten och geggamoja och grejer. Där är en ren pappskiva. Där är bananerna. Så att banantjuven kommer ju alltså då promenera här. Klampa i denna lera. Trampa där. Och ge tydliga tassavtryck eller vad det nu är. Och sen liksom när den ska äta bananerna. Så här är ett garagetält. Där jag har hö och halm. Och det är alltså stängt här med en sån här, ja, vägg. I det här, spelar ingen roll. Det är i alla fall instängt liksom. Va? Så att vederbörande har liksom ingen reträttväg. Och det finns aldrig några bajsspår. Däremot så skäl vederbörande klasvis med bananer. Och nu har jag krattat undan det. Äter bara själva fruktköttet. Och lämnar alltså bananskalen kvar. Det finns inga liksom. Hej Teddy. Det finns inga spår av bajs. Det finns inget fågel. Det finns inga fåglar här. Jag har tre katter. Som då inte blir uppätna. Och de äter heller inte upp banantjuven. Banantjuven hade ett uppehåll i vintras. Och jag har provat med sand och grejer. Och den lämnar inga spår. Så nu provar vi det här så. Ja, det är fascinerande det här. Vi får se imorgon. Det blir jättespännande. Ha en bra dag.